Hörs jag bra? Och ni förstår mig trots min skånska dialekt? Nej, det kan tyvärr inte mikrofonerna och högtalarna göra någonting åt. Så att ni, jag hoppas ni kan vara delaktiga ändå. Ja, precis. Webbsändningen kommer att texta sen i efterhand. Ja, Henrik Hansson heter jag, politiskt sakkunnig. Det innebär alltså att jag är politiskt anställd. Det innebär att jag är knuten till min minister Anna-Karin Hatt. Och jag tycker väldigt kul att jobba med IT-politik. Jag har fått tillfället och äran att göra det sedan 2006 i stort sett. Det är ett område som jag verkligen tycker väldigt kul och driver väldigt hårt. Och ja, om vi börjar med lite historisk exposé, så har det funnits IT-politiska program både i Sverige och i EU tidigare, som ni kan se här. Och den svenska digitala agendan, den är på sätt och vis, den är präglad. Det är ett svar på Europas digitala agenda. Men vad man kanske inte riktigt tänker på så ofta. Okej, det var det kanske inte. Det var inte skånska. Det var inte skånska, nej, tack. Det var det jag var rädd för. Hörs det bättre nu? Okej, jättebra. Vad man inte tänker på är ju att den svenska digitala agendan har ett svar på Europas digitala agenda. Men Europas digitala agenda i sin tur är väldigt mycket präglad av Sverige. Och det tycker vi är väldigt kul. Det var nämligen så här att inför det svenska ordförandeskapet i EU 2009 så tänkte vi att hur ska vi nu göra för att påverka informationspolitiken i Europa framåt? Så vi tog fram en konsultrapport och vi diskuterade den intensivt under ett par dagar i Visby hösten 2009. Och resultatet av de här diskussionerna och den här rapporten, allt twittrande, allt bloggande, alla de processer vi hade i anslutning, det ledde då fram till EU-kommissionens förslag på Europas digitala agenda. Och sen tänkte vi när den var på plats att ja, men vi behöver väl en digital agenda i Sverige också. Vilket gjorde att i budgetprocessen för 2011, alltså för ungefär ett år sedan drygt, då slog vi fast att nej, men vi ska ha en svensk digital agenda också. Så ungefär samtidigt utsågs Anna-Karin Hatt till IT-minister och under det här året då har vi arbetat intensivt med en digital agenda. Och det mål som vi har så att säga mejslat fram i den här processen, det är att Sverige ska vara bäst i världen på att använda digitaliseringens möjligheter. Och det är ett mål som vi har överlämnat till riksdagen för vidare behandling. Vi menar att tidigare så har IT-politiken i stor utsträckning varit dels väldigt sektorsinriktad. Vi har haft strategier för e-förvaltning, från e-hälsa, bredbandspolitik och så vidare. Nu ska vi titta brett. Vi ska ha ett brett anslag där alla samhällssektorer täcks in. Men vi ska också fokusera på användningen. Det blir väldigt lätt som så att man diskuterar megabit eller att man diskuterar öppen källkod, standarder. Men det viktiga är ju ändå hur bra vi är på att använda tekniken och digitaliseringen. Så att i den här processen har vi då kommit fram till att vi ska ha det här målet istället. Och den här processen som jag pratar om, det är alltså, vi har haft en öppen process. Vi tänkte från början att om vi nu ska verkligen kunna få den här breda ansatsen att alla samhällssektorer är med. Nej, men då behöver vi hjälp. Vi kan inte sitta på vår egen kammare. Vi kommer inte att kunna sitta i näringsdepartementet och klura ut det här på egen hand. Utan vi behöver inspel ifrån alla som verkligen vill vara med. Vi har haft ett antal rundabordssamtal. Det är de ni ser längst upp. Jag hoppas, syns det förresten längst upp? Ja, vad bra. Det första då handlade om just digitalt innanförskap. Vi har gått då ifrån IT-miljö ända vägen till ska vi säga här, e-förvaltning var det sista rundabordssamtalet. Vi har haft ett digitaliseringsråd. Anna-Karin Hatts eget bollplank kan man säga. Med företrädare från hela samhället. Vi har twittrat. Anna-Karin har bloggat.
Vi har haft ett Ning-nätverk, alltså ett forum på nätet där alla kan vara med och bidra och diskutera. Och där digitaliseringsrådet, där har vi bollat texter fram och tillbaka. Vi har finslipat ambitionsmål. Men samtidigt har vi också haft en intern process i regeringskansliet med en statssekreterargrupp där statssekreterare ifrån alla departement har varit med. Och vi har haft en, det som kallas för IDA-grupp på byråkratprosa, interdepartemental arbetsgrupp. Det är alltså opolitiska tjänstemän ifrån alla departement som har suttit ner, skrivit, bollat text fram och tillbaka. De här två processerna har då löpt parallellt med varandra tills dess att vi kunde presentera IT i människans tjänst, en digital agenda för Sverige, 6 oktober i år. Ja, just det. Jag glömmer alltid bort det. De kommer ju där. Man ska vara så att snyggt tajma den här rubrikerna när man pratar. Jag glömmer alltid bort det sen. Men det gjorde då att jag glömde... Nej, Dialogforum, det är det här Ning-nätverket. Alltså, Dialogforum är så här nätverket, eller ett forum på internet där vi har haft de här diskussionerna. Och det har då utmynnat i 4 strategiska områden. Vi har... hittat sammanlagt 22 strategiska utmaningar och vi har ungefär 140-tal olika åtgärder. Men allt är samlat i 4 strategiska områden. Det första, lätt och säkert att använda. Och här finns då det som vi är intresserade av idag, det här med digital delaktighet. Men även tjänster som skapar nytta har ju såklart anknytning till dagen. Och utan infrastruktur så spelar det ingen roll hur bra tjänsterna är eller hur digitalt delaktiga vi är om vi inte kan kommunicera. Och samlat spelar ju det här otrolig roll för samhällsutvecklingen. Och det är alltså då det fjärde strategiska området. Så vi har sammanlagt, som jag sa, 22 områden med ambitioner och strategiska utmaningar. 63 nya åtgärder. Ett 80-tal som redan är kända. Det första strategiska området, lätt och säkert att använda. Och då menar vi ju att alla som vill ska kunna vara med. Vi kommer inte tvinga folk, vi kommer inte trycka ner laptops i halsen på folk. Men alla som vill ska kunna vara med. Och jag tycker att alla ska få chansen. Har man fått chansen och man kommer fram till att man faktiskt inte vill vara med, nej, då är det väl fine. Jag kan ge ett exempel. Idag fick jag en fråga faktiskt från en journalist. Jag tänker inte berätta vem. Men det var helt enkelt, vad har ni för agenda för de som faktiskt vill stå utanför digitaliseringen? Nej, vill man stå utanför, då måste man faktiskt ha rätten att göra det. Man ska fortfarande kunna vara medborgare i Sverige. Man ska kunna deklarera, man ska kunna rösta utan smartphones eller datorer. Det är mänsklig rättighet faktiskt. Men alla som vill, alla som kan, ja, de ska såklart vara med. Det är utgångspunkten. Men alla i arbetsför ålder, ja, där finns faktiskt lite mer av ett ansvar hos den enskilde, tycker jag. Och det tycker regeringen. För att alla i arbetsför ålder ska ha relevant digital kompetens för att kunna vara anställningsbara eller driva företag. Och då har vi till då varje strategiskt område så har vi då ett antal olika åtgärder. Och jag kommer lite grann tillbaka till åtgärder som handlar om digital delaktighet beslutet. Så att jag just nu har jag klippt bort dem. Men det handlar även om att vi ska se till så att småföretag använder sig av IT i större utsträckning än idag. Vi har upptäckt att svenska småföretag faktiskt är sämre än sina internationella motsvarigheter när det gäller IT-användningen. Vi vill veta varför. Och vi vill veta om det är relevant och om vi ska genomföra åtgärder för att åtgärda detta. Men det finns också en sån konkret sak som enklare expertskatt. Så att företag som verkligen behöver den här spetskompetensen, att de enklare ska kunna rekrytera experter till Sverige. Nästa område, tjänster som skapar nytta. Där är målsättningen att vi ska ha en enklare vardag
för privatpersoner och företag samt en effektivare offentlig förvaltning. Vi ska ta tillvara ITs potential till fullo. Och elever och lärare ska, eller bör, ja, här kan man snurra lite på orden, men elever ska och lärare bör ha tillgång till moderna lärverktyg. Alltså helt enkelt att det ska finnas IT och relevant modern teknik i våra skolor. Och exempel på åtgärder här är då lite olika uppdrag till Post- och telestyrelsen och tillväxtanalys. Men även vi har strategier, för exempelvis digitalisering av kulturarvet. I senaste budgeten anslog vi pengar för att man ska kunna anställa personer för att digitalisera mer av vårt kulturarv. Vi tittar på funktionshinderpolitiken, strategin för den, hur vi ska få fler delaktiga, de som har funktionshinder av olika slag. Hur ska vi kunna få dem mer digitalt delaktiga? Vi har en strategi för de kulturella och kreativa näringarna. Här finns också en väldigt tydlig koppling till IT-politiken. Och då under det behövs infrastruktur, det tredje strategiska området. Och den absoluta grundförutsättningen är att vi har tillgång till bredband. Här ligger regeringens bredbandsstrategi fast. Vi hade ett mål som skulle infrias 2015 om att 40% av våra hushåll och våra företag skulle ha tillgång till minst 100 megabit. 40% skulle ha tillgång till 100 megabit 2015. Det målet infriade vi redan förra året. Nu spänner vi bågen vidare och siktar mot 2020 när 90% av hushållen och företagen ska ha tillgång till samma hastighet. Det finns ett antal olika åtgärder kopplade till det här området, men jag kommer inte gå in på dem något vidare. Men det handlar också om att våra kommunikationsnät ska säkra. Vi måste satsa på robusthet. Allt mer samhället förlitar ju sig till att kommunikationsnätet fungerar. Då måste de vara robusta. Och exempel på åtgärder är ju då exempelvis när satsningen på 500 miljoner kronor till bredbandsutbyggnad som Anna-Karin nämnde i talet igår här. Det handlar om att ge ett fortsatt mandat till Bredbandsforum så att de kan fortsätta sitt goda arbete som är väldigt uppskattat. Men det handlar också om spektrum. Att se till att vi kan använda våra mobiler. Här finns det lite olika problem. Det fanns ju lite problem med uppkopplingen igår exempelvis, fick jag höra på internetdagarna. I storstäderna så är det så pass mycket användning, vilket gör att det ibland är svårt att komma ut. Det är ett problem. Ett annat problem är på landsbygden där det inte finns någon operatör alls. Där arbetar vi för att öppna upp fler spektrumband, alltså mer plats i luften kan man säga, för mobilt bredband. Det är ett arbete som pågår och som konsumenterna och abonnenterna kommer att känna av inom kort. Och det sista, ITs roll för samhällsutvecklingen. Och det här handlar om forskning, innovation. Vi ska använda det i stor utsträckning och vi ska använda IT till ett mer miljöanpassat samhälle. Och även IT-biståndet. Och det är också en punkt som Anna-Karin känner väldigt hårt för och som hon nämnde igår. Hur man kan använda IT för att främja öppenhet, demokrati och bekämpa korruption. Och här har vi då en del åtgärder. Vi har delegationen för hållbara städer som ska prioritera IT. Smarta elnät, där vi kan vinna oerhört mycket om våra hushåll får ekonomiska incitament i att använda el när det är som billigast. Även våra företag. Och de hushåll som kanske har andelar i vindkraftverk eller solceller på taket, att de faktiskt kan sälja elenergi när det finns möjlighet till det. Det finns idag problem, men här tror jag det finns jättemycket att vinna om vi bara använder oss av IT mer effektivt. Och sen har vi även lite grann om avdragsrätt för forskning och utveckling. Om vi då pratar digital delaktighet, måste jag återigen ställa frågan, syns det längst upp? Ja, men lysande. Nu blir jag ombedd att skicka den här presentationen redan i måndags och därefter har Anna-Karin jobbat om talet både ett par, tre gånger. Så jag kan inte svära längre på att här är exakt vad hon sa. Men i en version av talet så var det så här i alla fall.
Människor ska ges alla möjligheter att vara delaktiga i det digitala samhället. Men man även har respekt för de som vill vara offline. Det är lite grann det jag var inne på. Och vad vi gör med det digitala innanförskapet, det är exempelvis uppdrag till Handisam. Att de ska konkretisera en handlingsplan för personer som har funktionshinder, som har problem att vara digitalt delaktiga. Vi inrättar ett användarforum där representanter från branschen, från politikerhållet, Digidel och då de aktörer som är delaktiga i Digidel, vi pratar bibliotek, folkbildningsverksamhet och så vidare, kan vara med och träffas. Företag som är med och utvecklar nya tjänster också är med. Så att vi bildar ett forum där alla vi som är intresserade av de här frågorna kan mötas, utbyta erfarenheter och lära av goda exempel. E-delegationen har tagit fram vägledningar för webben, vilket gör att det finns helt enkelt vägledningar för hur man designar webbsidor så att de blir lättlästa. Att de som har att människor exempelvis med synsvårigheter kan få det här uppläst. Nu finns ett namn för det, Braille, eller finns ett system för det i alla fall. Jag har glömt bort namnet. Men så att man kan få webbsidor upplästa. Och här kan man ju exempelvis gå in på saker som Flash och sånt, varför man inte bara använder det, men det verkar ju lyckligtvis marknaden själv ta hand, eller marknaden eller Steve Jobs själv ta hand om, varför man inte ska använda Flash exempelvis. Men det finns mycket såna här vägledningar om hur man ska designa webbsidor för att öka möjligheterna till digitalt innanförskap. Vi har anslag till PTS. De har ett anslag för att främja den här utvecklingen. Och även PTS innovationstävling. Jag kan bara göra reklam för den senaste. Där PTS efterlyser lösningar för personer med dövblindhet. Har man förslag på innovationer som kan hjälpa personer som är dövblinda att vara digitalt delaktiga, då kan ni ställa upp i den här tävlingen. Det är deadline i 2 december. Det här är konkreta förslag som kommer att leda till större digital delaktighet. Men vi behöver också bättre statistik på det området. Och det ska vi ge uppdrag till Statistiska centralbyrån. Så det här är alltså en bred plattform som då ska ge bra möjligheter för fortsatt gemensamt arbete. Vi tillsätter en digitaliseringskommission som får i uppdrag att skapa en struktur, att se till att förslagen tas om hand. De här 143 åtgärderna, att det är någon som verkligen tar hand om dem. Vi har goda erfarenheter av liknande kanslier tidigare. Vi har Bredbandsforums kansli, vi har e-delegationen. De behöver inte vara stora, men det behövs en struktur som tar hand om det här arbetet, förvaltar det. Och då kommer också vara en alldeles utmärkt ingång in för alla ni som vill vara med och bidra. Vi har skapat ett signatärskap där alla organisationer och företag som vill kan vara med och signera och säga ja, vi ställer upp på målet om att Sverige ska vara bäst i världen på att utnyttja digitaliseringens möjligheter. Och så här kan jag och min organisation bidra till det här målet. Vi har ett 70-tal olika företag och organisationer som har skrivit under och som i dagarna sitter ner och kommer att leverera en redogörelse för hur just de kan bidra till det digitala samhället. Men vi ska också inom kort vara med och skapa regionala digitala agendor. Vi tror nämligen att det finns en enorm skaparglädje, en drivkraft runt om i landet som kan kanaliseras på det här sättet. Så det kommer Anna-Karin inom kort ta initiativ till. Och här kan man följa arbetet på webben om man känner för det. Eller via Twitter på hashtag DAFS. Det var ungefär vad jag tänkte berätta. Tack för det. Tack. Nu har vi utrymme för frågor. Är det någon som direkt kommer på något? Kan du bara under tiden så folk tänker säga lite grann mer om digitaliseringskommissionen som
tydligen får en rätt viktig roll, och du inbjöd oss nästan allihopa att vara med. Snällt av dig. Det är så att vi har ännu inte spikat formerna för det här, och pengarna får vi inte loss förrän vid årsskiftet. Så att vi har ännu inte kunnat starta. Utan det är ju, vi har ju budgetpropositionen för 2012 som pengarna anslogs. Så att det är fortfarande i sin linda. Så har ni synpunkter på hur ni vill att digitaliseringskommissionen ska se ut, arbeta, så är det egentligen nu som ni har, det är nu ni ska smida medan järnet är varmt. En fråga. Ja, jag har en fråga. Kira Berg heter jag. Jag kommer från Länsbiblioteket i Östergötland. Jag tycker det var intressant, för det är väl det man sitter och väntar på lite grann, hur man ska föra ner det här. Och jag tänker ända ner på kommunal nivå, men du pratade om regionala agendor. Kan du säga någonting om hur ni har tänkt och hur det ska se ut? Och sen ska väl det här landa någonstans i kommunerna? Och sen undrar jag också lite grann. Jag har läst den här digitala agendan. Och man ska väl inte fråga om pengar, men jag gör det ändå. För jobbar man i en liten kommun ute på landet och folket flyttar från kommunerna, skatteintäkterna minskar, och om man har intentionen då att alla ska ha en dator som går i skola, tänker ni skicka ner pengar till kommunerna för så att man kan förverkliga vissa saker i den här digitala agendan, eller är det mer ett inriktningsdokument? Om vi tar det första, ja, alltså om jag bara sa regionala agendor, då var jag lite slarvig. Jag menade kommunala och regionala agendor, men det är ingenting som vi tänker styra ifrån regeringen, utan vi vill använda den skaparglädje och den entusiasm som finns runt om i landet. Och jag har ju varit med i politiken så pass länge så jag vet att det absolut bästa sättet att ta död på lokal skaparglädje, det är att komma med centrala direktiv. Så det tänker vi inte göra. Men däremot tänker vi åka runt om i landet. Vi har ännu inte satt någon... vi har ingen karta, vi har ingen plan än så länge, utan vi för diskussioner med olika regioner när vi kan komma. Men det kommer framgå när vi kommer. Vi kommer annonsera det. Men tanken är ju den att vi vill berätta hur vi har jobbat. Hur vi har skapat nätverk. Och det finns även Örebro som redan har satt igång arbetet i Örebro län. Så vi vill ge goda exempel, berätta hur man kan gå tillväga. Men sen är det upp till kommuner, regioner att skapa egna digitala agendor utifrån sina egna förutsättningar. På den andra frågan, om det är pengar eller ett inriktningsdokument. Ja, det här är mer av det sistnämnda. Det här handlar om att ge en vägledning. Det handlar om att en driftig eldsjäl i en kommun kan ta det här dokumentet och säga: kolla här. Titta här vad hela övriga Sverige håller på med. Ska vi i vår kommun hamna på efterkälken? Det är ett utmärkt sätt att placera IT-frågorna där de hör hemma. Och det är inte på en lokal IT-chef, utan det är på högsta politiska nivå. De här frågorna ska upp på kommunstyrelsenivå. Det här är frågor som kommunalråd ska vara ansvariga för. Det satsas väldiga summor pengar på IT idag från offentlig sektor. Jag tror inte att det är mer pengar som behövs, utan det handlar om att se till att pengarna gör nytta. Det handlar om att satsa på rätt saker från början. Det handlar om att hitta samordningsvinster. Gör vi väl det, ja, då kommer vi få pengar över. Det är helt övertygad om. Vi gjorde en inventering i somras av digitala agendor. Jag tror att vi fick 3 stycken exempel på sådana som pågick. Örebro var ett. Men vilka inte var de två andra? Ja, jag kommer inte ihåg, men det finns på vår sida. Ja, är det någon mer fråga? Annars kan jag passa på att ställa en fråga som ansluter till diskussionen som vi hade, eller dragningen som Ellen hade i morse. Hur man ska förhålla sig till politik eller marknad när det gäller utvecklingen av användningen av IT och internet i samhället. Och Ellen, som ni kommer ihåg, sa ungefär så här att ja, om man bara låter det gå, om man alla utvecklar sina tjänster, så kommer det vara vissa som inte riktigt kommer att kunna använda dem där.
Medan om man ägnar sig åt att begripa hur de personerna som har det sämst ställt, vilka behov de faktiskt har och utvecklar tjänster för deras intressen och ändamål, så kan man komma väldigt mycket längre, framförallt för den gruppen. Hon kallar det här för by default or by intervention. Hur ser du på detta, Henrik? Alltså, till början med så jag missar ju tyvärr det här. Så att jag med reservation för att jag kan ha missuppfattat diskussionen. Med reservation för det. Jag tänker se det i efterhand. Jag saken är klar, för det lät väldigt spännande. Alltså, till att börja med, jag tycker inte om att man pratar om klyftor. Därför att med begrepp klyfta, det implicerar att det är ett problem att vi har många som ligger väldigt långt fram. Det kan aldrig vara ett problem att vi har en grupp människor som är fenomenalt duktiga. Aldrig. Och väldigt, väldigt många i samhället kommer att klara sig själv. Och det är ju faktiskt en marknadsdriven utveckling i mångt och mycket. Alltså, vad är det som gör att iPhones har blivit så enormt populära? Ja, det är ju bland annat därför att de är så otroligt enkla att använda. Jag kommer ihåg när jag hade min gamla, nu ska jag inte hänga ut vissa mobilföretag, men ett stort svenskt företag som tillverkar mobiltelefoner. Kan vara sån här, eller? Skulle kunna vara. Jag kommer ihåg när man skulle installera program på den telefonen. Ja, man skulle gå till en webbsida, man skulle ladda ner en speciell installationsfil för Symbian. Och sen skulle man då koppla in en sladd och sen skulle man hitta enheten i datorn. Man skulle föra över det. Och sen landade då den här filen någonstans på telefonen. Som man sen skulle leta upp, dubbelklicka på, svara ja på ett antal märkliga frågor. Och sen funkar det ungefär varannan gång. Och då kan jag ändå ganska mycket om IT. Hur gör man med iPhonen? Ja, man går in App Store. Man skriver in, ja, jag vill ha någon GPS-funktion. Söker man på GPS. Den verkar skoj. Två klick och sen har man det. Det där är ju jättebra och vi hoppas ju verkligen att användbarheten ska öka. För att det breddar också deltagandet i väldigt hög grad. I digitala agendan så finns det också ett uppdrag till PTS som vi är lite intresserade av. Vi har ju då kommit fram till att många av dem som Olle och som du inte hörde Olle och Ellen talade om, de är långt bortanför många samhälls. De är inte så aktiva i samhället i övrigt. De står lite grann, de är oftast arbetslösa, de är lågutbildade, de har ett antal socioekonomiska problem kan man säga. Och vi tror då att det finns många organisationer som ändå når fram till dem, ideella organisationer av olika slag. Det vi ser då att de ingår inte i det stora paketet av statlig subventionering och stöd, utan de ligger utanför och det är väldigt mycket ideella insatser. SeniorNet till exempel är en sån organisation som även är väldigt etablerad. Och då blir frågan, ja, hur når man fram till dem? Och då uppfattar jag PTS uppdrag som ett sätt att försöka begripa någonting av den problematiken. Ja, alltså, till att börja med, man ska vara försiktig så att man inte kommer ihjäl initiativ, som jag nämnde. Är man från statlig politiskt håll, då är man... Risken är att man helt enkelt kramar ihjäl initiativ. Så för det första, det är det absolut viktigaste. Men jag vill använda mig av befintliga strukturer i första hand. Det kommer inte fungera att bygga upp nya parallella system. Vi har folkbildningsverksamhet, vi har bibliotek, vi har frivillig organisation. Vi har det civila samhället som gör fantastisk nytta. Vi har exempelvis höjt anslagen till studieförbunden med 25%. Igår så råkade jag nämna Knyppling som ett exempel. Alltså att man, ja, pengarna kan gå till Knyppling också. Och jag fick reda på att Knyppling var ett perfekt sätt, väldigt bra sätt, som en slags ingång till IT. Så att jag ska inte hänga ut den hobbyn flera gånger. Jag fick äta upp det igår. Både live och på Twitter upptäckte jag. Nej. Så att, ja, pengarna går generellt till utbildningen inom folkbildningsverksamheten. Och det är jättebra, oavsett om pengarna går till Knyppling eller till IT. Absolut. Men det jag vill föra fram det är ju att vi ska använda oss av befintliga strukturer. Vi ska uppmuntra Digidel, SeniorNet, vi ska uppmuntra till IKT-lyft. Och det är frågan, hur kan vi göra detta på ett effektivt sätt utan att vi kväver någon skaparglädje? Och då är frågan, hur kan PTS hjälpa till med detta? Så att det är så man ska se på uppdraget. Det handlar inte om att vi ska rulla ut något nytt så att SeniorNet och Digidel kan luta tillbaka och rulla tummarna. Det ska inte ske. Tror du det? Nej, det tror jag inte.
Därför att det här handlar ju på något sätt om hur det civila samhället som det här initiativet kan samverka med politiken och med marknaden. Både företag och politik. Och någonstans så måste man hitta ett sätt att stödja varandra. Och exempel från Botkyrka är väldigt spännande. Där man egentligen får ut mycket mer energi genom att banken och fotbollslaget och studieförbundet och alla då bidrar med de kontakter de har inom sina områden för att stötta detta. Och när det gäller delar av det här systemet så finns det en del resurser inne i dem. I många av dem så är det bara det frivilliga ansträngningar och engagemang som finns där. Och vi ser ibland att om vi ska ha en snabb förändring så kan det behöva lite flis in i det här på något sätt. Och hur det ska gå till, det vet vi inte. Men det är alldeles uppenbart att vi skulle behöva ha ett sätt att bidra till lite bensin här eller lite en bok där och lite stöd så där. Och det behöver ofta vara marginella bidrag. Men vi vet inte hur systemet ska se ut, men vi funderar väldigt mycket över detta. Så nu Henrik, nu är det nästan så att det är slut. Men jag ska bara avsluta med en rysare. Vi hade nämligen en diskussion om det här igår här på internetdagarna. Och då tittade vi speciellt i den digitala agendan på det som gäller skola och så. Jag blir mobbad för det här varje gång. Nej, men där dyker den frågan upp som du hade också där uppe. Att, ja, det är ju väldigt svårt för regeringen att tala om för skolan att nu ska det finnas datorer till varje barn. För då kommer räkningen direkt med posten. Om vi vänder på det. Här är ett stort statligt stöd. Här är pengar för att varenda elev ska ha en dator. Ja, det blir lite grann där att en del kommer säga vad ska jag med en extra dator till? Jag har ju 2 hemma och en iPad. En del skolor där man inte har någon rutin och man inte har den rätta kompetensen. Ja, där kanske datorerna kommer hamna i en garderob. Så att det är inte så himla lätt det här. Pengarna löser, bara för man anslår pengar, det löser per automatik inte problem. Det är bara en av många komponenter. Vad däremot vi kan göra och vad vi har gjort, det är skärpa de styrdokument vi har. Vi har en läroplan. Där framgår det numera att eleverna ska bli digitalt kompetenta. Eller något i den stilen. Vi har läroplan för lärarutbildningen. Återigen, där finns det texter om att det ska ingå IT-undervisning. Och vi har även skollagen som säger att eleverna ska ha tillgång till moderna lärverktyg. Så att de styrdokument som vi förfogar över, där har vi gjort de ändringar som behövs. Men det är bara vad vi kan göra. Skolan är trots allt, skolan har ju kommuner som huvudmän och friskolor också. Mm. Och det gör att våra styrmöjligheter är ju lite begränsade. Men det handlar ju om att vi ska ställa krav lokalt på våra politiker och skolan. Och om inte friskolorna levererar, ja, då får vi plocka olja från skolan, eller vad heter det? Ja, precis. Tack Henrik. Jag ska bara säga det att vi från DigiDel är väldigt glada över att regeringen har blivit inspirerad av kampanjens organisation Arbetssätt och även i sitt genomförande tycker jag att det är en förebildlig modell. Så med de orden, stort tack för att du ville komma hit. Tack för att jag fick komma. Tack. Tack. Tack.